Hej, hej. Ja, hej och välkomna till den här första pressträffen efter att restriktionerna har släppt. Det har varit en tuff tid och jag kan inte nog understryka hur hårt vi har haft det, inklusive jag själv. Vi har haft sjukdomssymptom som illamående, yrsel, ja, fruktansvärd huvudvärk och kaskadspyor. Vilken härlig festhelg. Herr talman. Herr talman. Ja, ja. Herr talman. Herr talman. Herr talman. Ja, herr talman.